tisdag till klockan 3 tycker jag låter jättebra. Ja. Ja, precis. Hallå? Ursäkta, vi har stängt. Stängt? Ja. Vi är ju inne nu, gumman, så att jag tror att du får ta och lägga på. Du har en viktig kund just nu. Du, kan jag återkomma till dig? Jag har någon jag måste ta hand om här. Ja, men jättebra. Tack, hejdå. Och så, gumman, får du ta och logga ut Facebook. Nu får du koncentrera dig. Vad kan jag hjälpa dig med? Ja, vet vem jag är? Nej. Hä? Om vi säger Björn Berg, vad säger du då? Ja, det är du som ska sälja lägenheter på Hirschevägen. Precis. Mm. Alltså sist jag kollade då stod det mitt namn på kontraktet, så jag antar att det är det som betyder. Ursäkta. Ja, Björn Berg. Ja, precis, idrottsstjärnan. Ja, då kommer rätt. Ja, just det, du ringer på den där annonsen i Svensk Jakt. Ja, det gäller en 4-årig stövare, svensk uppfödd. Va? Nej, ingen jävla etta på jaktprovet, utan vi snackar champion hela vägen. Jobbar med kvalitet. Ja, precis som när jag spelar beach. Ja, det låter bra, men jag låter min sekreterare kontakta dig så fixar vi kontraktet. Ja, ha det bra. Ja, ursäkta. Men om jag har förstått det rätt så är det alltså du som ska sälja Björn Bergs lägenhet. Mm, det stämmer. Okej, men hur har du tänkt att sälja in den? För det är en ganska speciell lägenhet. Det är inte vem som helst, utan det är ju Björn Berg. Ja, alltså jag tänkte någonting i stil med att vi skriver en smakfullt renoverad trea med perfekt läge på Haga. Nej! Ja, ursäkta. Alltså jag förstår att det är så ni brukar jobba, men jag brukar försöka tänka outside the box, alltså utanför boxen. Och det är det som har gjort att jag kommer dit jag är idag. Och jag tror att man måste tänka lite likadant när det gäller försäljning. Jag tänker så här, OS-palats, tidigare bebodd av tvåfaldig olympier. Flytta in och se om Björn Bergs guldglans kan smitta av sig. Se om det sitter i väggarna. Om kanske du också kan bli en olympier. Vad säger du? Jag vet inte, det är inte riktigt så vi brukar jobba. Nej, okej. Och sen har jag en annan fråga. Det stod någonting om mäklararvode. Stämmer det? Mm. 35 000. Jag tänker, borde inte ni betala mig med tanke på att det är en ganska speciell lägenhet? Jag menar, det är Björn Bergs lägenhet. Ja, det fungerar ju inte riktigt så. Nej, okej. Men om vi säger så här. Jag har nämnt dig i radio. Vad får jag för det? Ja, jag vet inte. Du kan få den här tablettasken om du vill. Hej och välkommen. Tja, Björn Berg in the house. Var är VIPen? Det är ingen kö kväll som du ser, så att du är välkommen in. Bara gå in. Ja, ingen OS-gärna på dig direkt, men jag är faktiskt MVP. Jag är van att gå in på VIPen. Ja, som du ser är det ingen kö, så det är bara att gå in. Bara att gå in, ja. Nej, men det är bara att resa jorden runt 7 gånger, bo på liggunderlag, 0 stöd från Golvvårdförbundet, kliva upp tidigt, träna hela dagar och kvalificera sig till OS. Men jag känner att jag vill prata med ägaren. Ja, jag träntar han. Hej! Tjena Kuttman, en av ägarna här. Tjena, det är Björn Berg. Vet du vem jag är? Nej. Den mänskliga berg-dalbanan. Human roller coaster. Va? Nej. Om vi säger så här då. Jag är 48 på 6,6 miljarder. Va? 24 lag,
som kvalificeras för OS. Två i varje, 48. 6,6 miljarder invånare. Jag är en av dem. Hur känns det? Alltså, jag fattar ingenting. Nej, men okej då. Men om jag säger... Om jag säger Palle, vad säger du då? Nej, va? Digge? Nej, jag fattar inte. Nej, just det. Nej, men om jag säger så här. Jag, Björn Berg, har nämnt dig, Fredrik Hultman, i radio. Det är bra. Eller? Ja. Jag får ingenting för det, eller? Jag vet inte vem du är. Alltså. Nej, men du, med den här inställningen så känner jag så här. Vi på Rock Classics, vi har julfest nästa vecka. Du är inte bjuden. Du kan satsa på den här jävla damidrotten och sponsra dem. Det är tydligen mer intressant. Ha det bra. Hej. Ja, hej på det.